Hej, jag ska komma på podcastet Prata till dina bäcksensitter. Tack för att du vill klicka på detta podcastet. Och kanske du särskilt med om vi är YouTube eller Facebook. Här kunde det vara så med mer det här podcastet på. Så videoversion till något stort. Eller kunde du lusta om vi är SoundCloud. Och tack för att du delar min podcast, att du likar min podcast. Det har hjälpt mig så väl att röka ut till fler att jag kan mötas av förra fallet. Och det är mitt enda mål, och mitt enda mål är så att människor må kunna komma till frälse och bli uppbyggt av lustiga som podcastinum. Så först när jag vill ta sån också om att jag är Kristin, kan jag mäster. Vi då också snacka om att här man i färden av loj och man inte ska vara avgörande. Och det är ett podcast som är otroligt god, så hvis du inte har hört det så cue dem upp eller gör det hur det dyker upp så du tar att det är 18 heter podcastet. Så ganska lite långt att se att dagens spurningar snurrar sig om hvis du klickar på titeln. Och det nämnde det om vi skulle vara Miðnámsveitslu och jag har själv gängt student och jag minns att det var en erbjudning om jag skulle vara Miðnámsveitslu eller inte. But no one says a word, it's time we talk about it. Så är ni för att läsa dagens spurning så får jag fortälla mina personliga söver till kvället har jag inte för Miðnámsveitslu. Och ja, jag vill bara börja vid att i minns att jag började student och man kommer akkurat känna flotten och man kände sig väl, man vill gärna bli en person av flotten och Miðnámsveitslan kom upp. Jag minns att första året här jag student så fyllde allt och jag ska för Miðnámsveitslu ska jag fara. Och jag minns att jag var ivande in till dagen till Miðnámsveitslan var. Och jag minns skriva till dig som hej som 24 och säga är det några plats där för Miðnámsveitslu jag har varit så för nu med att säga en till dagsförsök och det är fullt. Så jag får inte. Och jag minns att han var snackade om som Miðnámsveitslan som hevur och han var så fantastisk och cool och allt det där och tackade ballast och att det var bara snäck så som jag vet inte om det minns det lite men det passade det går ske. Och jag minns bara så känslan att det följde som att jag hade ordentligt mist näka. Jag hade inte varit lite coola kvällte. Men när det är innan vikvattna så tog sig ungen om missa Miðnámsveitsla longer. Och det var så överraskad. Och det är en jingo och jag hade glömt allt om Miðnámsveitsla. Och hon är inte så longer. Och jag minns att jag också wow, var hade allt? Alltså var det så lite? Fyllt jag hade så lite, var det bara en vecka vi snackade om. Och jag minns nästa år till Miðnámsveitsla var så också jag bara nej. Jag tror inte för att det var så lite passivt. Vi snackade vid näkar som hade varit, som inte hade druckit och här hade vi inte gått upplevelse att det såg så överskatt. Jag var bara spart för nek och jag var spart för jag såg mina flocksfällare som fotlar och hellre ha en vanliga mynda av på en mån för det inte är fot. Jag hade inte gjort mer personligt när vi smittade det bättre. Men det var som mitt upplevelse och jag har ju ihåg som är för Miðnámsveitslu så ja, tack för det. But no one says a word, it's time we talk about it. Dagens spurningar är nämligen om Miðnámsveitslu. Här är en genta som skriver hej, jag är en genta och jag är sindur forvirrad viðvíkjandi om det rätta mer att fara Miðnámsveitslu. I ivist hur rosträckar är en pastor av det. Jag vet att det för inte är uppbyggande för mig, men jag vet också väl att mina flockspelare färra och halda att jag borde färra. Och halda att det är helt om jag inte kommer. Helt om det räcker bra om jag borde färra lite. Och ja, jag känner till dessa stövna att man är förvirrad, att man ivast. Och ja, det gör det inte av. Och jag tycker att jag hade som spurningaren är så god till han hevur lugas som med en person är svär någon och i heter spurning någon hooks i själv till att en genta nämner att hon ivast till rosträcka är en stor part av det. Och hon ivast till hon vet att det för inte är uppbyggande för henne. Och hon vet att det kommer att vara stroj till henne flocksfällare färre och halda hon borde färre och gilt om hon inte kommer. Så hon nämner 3 ting som i halde och isne svära till henne spurningen. Är det rätt av att kunna färra till varsle här som det inkluderar alkohol? Jag tycker att det är en avgör som vi må täcka över för herran och isne spyrja är det ett steg som jag kan vara vittne? Är det ett steg som här som jag kan visa för Jesus är omkring sig sagt ja och som jag säger ganska nöjd?
Jeg personlig valgte fra, til jeg var ikke vis i at jeg for å klare å være vittne her, og ikke fettelforskning. Og nå er jeg personer som ivist nok snakk, og jeg tar ikke chanser veldig ofte til trykkelåsene, og veldig ofte ganske mer grenser enn undergjøre. Men just dette, at ha var ivast, jeg synes mer kanskje en under, det her at trykkelåsene har vært med utrolig, for jeg trykker til en årsøk til at jeg er her som jeg er i dag, og gjør det som jeg gjør i dag. Det er mulig at jeg har tid til trykkelåsene av alt sånne ting fra. Jeg vil si ja, at det er et utrolig godt poeng at rostrekka er en stor pastor av tog. Og i samband med rostrekka og det så har vi gjort 3 videoer om at rekka, om festivaler og sånne ting. Og det vil jeg ikke deg hit etter, og jeg skal legge det som linken under her. Kanskje omkring deg fattelig ut og i hette longo at rekka, og er bunden at det skulle bare vite til at jeg har noen kunne vi få frelse fra hesum og til vøen. Vi kunne løyde at landsar, vente at landsar, og det tog seg om podcasten sørste vik. Det er så mange som sier, hei, tykker om du kunne gå og smakke så bra, og bla bla bla. Men det er en forskning, og det er en fettla. Og jeg vil bare vimela deg om ikke at gjøre det kære tid, som er tykkvande, som er Kristin, ikke gjøre det til, det er til fall, det er til forskning. Men ja, det er rostrekken en stor parst at jeg skiljer så vel det som Viðkomandi sier, og jeg halte det verst å huske om, og ikke tenke for lattelig at rostrekken er en parst av Miðnámsveitslu. En rostrekken er en stor parst at som man gjør til man fører festivaler og sånn framvis. Tog at det er en stor parst, så kommer det også ned en stor forskning. Jeg minnes det også at da jeg har gått i skolen, så hadde det vært nek som har kallet seg Kristin og sagt at når de blir ikke frøsta av å drikke, og det var ikke problem for de kunne gå fra Miðnámsveitsla, henge ut ved feltet som drukker, og det var ikke problem. Men det var kvar for at de satt dette, så fotel de på et tørspunkt, og for å drikke på et tørspunkt. Og kjærlighet, jeg tykker det er en vante og en frøsting ut da vi ble så stolt i oss selv og så stor i oss selv at vi talte at vi klarer alt og til ikke problem, vi blir ikke frøst av nøkron eller av onkel spesifikken. Jeg tykker det er øyelig sånn her at vi kan fettele. Og hit er så hette at det kommer ikke være til oppbygging. Og det kommer ikke være til oppbygging. For nek Kristin som fører til varsler, her som det er nek ball, her er det nek veldig nye blant annet. Til vi sørger ta luivi og sind til nek kjæle som kan hende til sørre varsler til mennesker er avvirka. Og de kunne ikke så være styra seg selv til nek dømer om varsler som inkluderer alkohol. Her nek outroskaper stender opp, og her nek harskaper kommer opp, og så framvis. Og ta i vidt og sånn støven her rostrekker en passer her sind, lukka som hever flytt flatse. Så kommer det ikke over oppbyggende, og det kommer å være nybrådende for hun som er Kristin. Og jeg holder til å være verst av hos om. Og så er det er at jeg vet om min floksfeller for å holde at jeg burde færre og holde det kjelt om ikke komme. Og det er den sørste og den mest troble avbjørningen at akkurat floksfeller vil jeg så gjerne ha åkken vi, og til å være til å gå vi åkken og vil jeg ha åkken en parst av fellesskapen og tjatthøymon. Det som kan ofta vara trubbelt att förklara dem är att säga ja, jag är inte så nek över en parsa dikon. Jag är inte så nek att bruka tvisam vid dikon och att känna dikon. Men akkurat hetta vi att alkohol inkluderar en förring för mig. Och jag tycker det är viktigt att säga vid dig. Jag vill gärna bruka tvisam vid dikon. Det är god dikon, jag vill komma känna dikon. Men akkurat hetta är en förring. Jag håller till ett gott och ärligt svär. Och vi så är som tajmon, att det är inte till att det är chili, det är cool. Men får vite ärligt så varskad är gott, jag vill gärna hänga ut med det här, men akkurat är en förring. Jag håller till är ordentligt gott att se det här. Jag vet att det är en som säger, vi som är floksspelare och han student, att han går mycket till ball och till Miðnámsveitslu som framvägs, men hvis det heter film och popcorn, 100 kväll så var han där, och han skulle vara kvarskväll hvis det var. Och han blev via sig att samma alltså nej, jag kommer till ball, men hvis det tar film och popcorn och kväll så kommer jag. Hvis det tar 100 kväll och kaffemån så kommer jag. Och vi hade klart till ändan så hade det till. Bara för att få han vi i fällskapen. Det inte någon skol, och där kunde vi uppleva att det inte är säkert att man upplever det, men det kan man. Och där man är som är väldigt långt, hvis man har ett 100 kväll här som flokspelarna inte dricker, då kan man verkligen njuta fällskap och komma känna kvar en annan, bruka tog samman. Och jag tycker att det är några floksspelare som har yngsta.
Hvis man säger, nej, jag kommer slakta, men jag kommer släkta. Att jag kan gott med att ändå säga det, okej, vi gör detta för dina skyld. Och det är värst ordentligt cool att kunna göra det. Jag har flocksfällor en som jag möts vid, och det som är cool i det halvdje att jag ser ofta, okej, vi tar ball, men så får vi ut i äta, så att allt kan komma vid. Och det är så stort och ta njöt i verkligen vara samman vid med någon firman flocksfällor. Hur vi kunde prata samman, vi kunde tossa samman. Kan vi i liv någon, kan vi göra löften spurningar eller vad det ska vara. Och här har vi möjlighet att connecta med dig. Inte till ball och det som är annat. Men är bara inte så väldigt långt till en ärlig sak och till att skilja dig eller att borde dig skilt. Så jag skiljer om jag lever allt till stöv. Och kanske till att vi att två som är spurningin kan hjälpa till. Kanske till att vi att sätta ord där, kanske lösa några spurningar. Och jag var går så själv att ofta att jag har en spurning eller som stridsvis så hjälper det så gott bara att sätta ordet och tåsa vi omkring om det. Så jag vill att jag kunna göra det för det. Så jag var inte om jag ska uppsummera det. Jag hade det fint inte att färra. Jag hade faktiskt det gott inte att färra. Kan man färra? Ja, man kan färra. Men jag hade till alltså det är som man ska huxa om och inte bara huxa och jag blir första vid sig färre. Men huxa, okej, till en avgivning och jag var bevisst hur man fer. Och isne tar man vill bjuda alkohol och så framvägs att man tycker bevisst väl hur man fer, hur lunch man fer och så framvägs. Man är inte bestämt hur hvis man vill det. Vi sitter en vimärsning till att det här höjda ämne, sin trubla ämne, vimärsning under. Annars hvis tid har flera Viðkomandi spurningar så sänd det in och vi tar som där. Det är som vi gör i podcasten. Vi sätter året när vi pratar om det samman. Tack för att du lustar vid ett podcasten. Tack för att du är dama. Tack för att du är döjla. Det är fantastiskt att du gör det här. Att du stolar mig så väl och tandhårt. Och annars har vi sin kalenderna som jag snackar om, som jag säljer. Så ja, tusen tack för att du hittar vi. Och nu blir jag kött jolamannen och jag blir faktiskt vid en jolakalender, så följer vi tog. Och jag tror jag har som jolakuler eller lukar som sista år. Ja, det är bättre. Det var nämligen kött jol här av VAKURLEIKI.FO. Och då vill vi gärna att du följer vi av VAKURLEIKI.FO. För innan hemsidan doffe VAKURLEIKI.FO. Checka ut akkurat jolakalendera. Fun dag i december klockan 6. Ja, klockan 6 har vi öppnat en nya luka av VAKURLEIKI.FO. Och följer vi tog i december. För innan hemsidan fun dag i december och vita om inte något jolaluka är kommen ut. Podcast, minder, skinte ut ting, vers, allt möjligt, mega cool. Kanske finna på att göra rap, till man damas gott rap, kanske göra jula-rap. Det är faktiskt väldigt cool att göra jula-rap. Men nu är det också igen. Tack för idag, tack för att du lyssnade vid. Vi ses efter nästa torsdag. Och då är det julemannen så följer vi kvända på mannen. Här blir det mega det gott. Så tid, njöt det här. Så just, bye! Dama och FYLG, yeah!